Bam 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 bam. Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Alltså, vi måste fortsätta. Det förstår ni också. Vi fattar hur det inte går nu. Vi har ingen första stämma längre. Vad fan? Jag kan fixa det. Jag kan ta två röster samtidigt. Lägg av! Dessutom är det olagligt. Jag tänker i alla fall inte ge upp. Vi måste fortsätta sjunga Barbers. Vad tror du? Han kommer ju inte upp. Nej. Men det känns inte säkert att fortsätta heller nu. Jag tror fan han har tappat det. Jag har egentligen aldrig velat sjunga barbershop. Jag vill forska och bota sötsug och cancer. Och simma med delfiner. Och hjälpa dem så att de inte dör och så, såklart. Egentligen vad som helst förutom stämsång. Men Sebastian kommer ju aldrig gå vidare. Han är så himla lik pappa. Yep. Pappa visste ju. Han visste att det var för farligt att vara Sveriges bästa barbershop-sångare. Och han visste att den andra kvartetten var ute efter honom. Fan också! Vi måste ju hjälpa honom. Han är vår bror. Vi får sjunga med honom. En sista konsert. Tänk er, när vi står här och bara sjunger ut för om 100 000 åskådare som bara har kommit för att se oss. Ja, oss. Kan jag tänka er, när vi står här och bara... Okej, nu kör vi. Är ni med? Ja. Är ni med? Ja. Bra, kör. Okej. Från början? Ja, från början, som jag har sagt. Bam, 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 bam. Pappa. Jag hoppas du har det bra i himlen. Du är inte pappa, vi kan inte göra detta utan honom. Vi fixar det, vi fixar det. Bam, bam. Ja, men håll i käften! Det är så bra! Vem är det som håller linjal? Det var skit! Det är pappas arv. Måste föras vidare. Men pappa är död! Han vet inte vad du gör! Alltså förlåt, ni vet att jag inte menar... Make him the cutest! Men någon måste ju ta ansvaret! Vem fan tror du att du är? Titta nu, du får du börja gråta igen! Sebastian, tänk på... Ja, nära nog. Ni är ju... Ja, ni är mina systrar, så jag har inte så mycket att välja på, men... Det är nu det gäller. Vi behöver ingen första stämma. Heja oss. Pappa hade varit stolt över oss. Det här kommer bli en milstolpe inom barbershop-konsten. Ibland är du så lik pappa. Tycker du det? Mm. Nu kör vi. Det gör vi.